Primepå. Ja, hoppas jag. Ja, hoppas jag. Vilka banor, okej. Vi kör Inferno. Vill du köra Inferno alltså? Nej, jag skojar bara. Nej, vi kör den här Biomi. Va? Jag skojar bara, kanske fan vi kör Mirage. Nice bara bild då. Ja, men den är alltså, den är inte barnvänd. Lukas konto är inte Lukas konto. Ja, han lånar ett konto. Du lånar grevens konto, okej? Okay? Exakt, jag lånar grevens konto. Och Lukas är Mistfire som... några av er kanske känner igen han bättre som, eller? Kan man säga så? Men lite så, lite. Ey! Vad fan är det här för karta? Vänta. Såg du också? Ja, jag trodde det var någon annan karta! Jag blev här? Fett rädd, jag blev... 3, 2, 1, man har en go! Ey, jag har hållit alla på, välkomna till en video, jag kommer att vara fett! Dunder, patrullen. Ja, ni ser rätt. Det är Counter-Strike Global Offensive som gäller idag. Det här är galet länge sedan. Jag vet inte, alltså, jag tror inte du har koll på det. Men jag kanske borde ha koll på det. Men hur länge sedan var det jag gjorde en CS-video? Jag vet inte. Tre månader kanske. 3 månader, bro, jag tror det är ett år alltså. Ja, det är så mycket. Ja, okej, det kommer upp på skärmen nu i alla fall. Bam. Okej, jävlar, det var fan jävligt länge sedan. Det var riktigt länge sedan. Jag vet inte hur länge sedan det var, men jag nu ser mig på skärmen. Så jag försöker så här göra en reaction. Ja. Vi kör Mirage, den gamla godingen. Jag vet inte, det här är så här. Jag såg att Falle och Sajan upp en CS-video och de spelade så här och du vet, jag tyckte så här. Nej, de livar inte upp CS till samma nivå som jag har gjort i mina yngre dagar. Idag är det dags för en riktigt vanlig klassisk CS-video. Ni har bett om det så jävla mycket. Och sen vet jag det finns folk där som tycker bara, men Samuel, CS, vad fan, du kan inte lägga CS nu, du kan inte lägga upp CS nu. Du kan inte göra sånt längre. Men jo, jag visste. Jag och Mistfire kör då en dual queue på Mirage här. Jag hoppas vi kommer med Ryssland där, nu kör vi. Hallå. Nice. Han är britt. Vi har en britt. PvPPro.com. Är du här, man? Nickin? All right, man. King are you? Jag vet det. Och den här grabben, Pedro, bara garvar. One window. And a window. Fan, det som är ingen exakt. CV dead. Window också. Don't come. Jungle! Oh, min fan, B. Jag kommer bakom, kom. One B, boys, on site. Oh, kalla mig en boy, precis. Ah! Kitchen man! Han är 99 minus. Egentligen är han 33 minus, men det är samma sak. Nej. Ja, så är han död! Hallå! Man hörde han, eller hur? Ja, jag hörde han steppa. Det är dålig start hittills alltså, jävligt dålig start. Jag vet att många kanske undrar bara, Samuel, kommer du fortsätta med CS och bla bla bla? Vi vill se det, vi vill inte se, jag vet inte. Så vi gör så här, får den här videon 4000 likes. Ja, det är fan mycket begärt alltså, men jag, alltså, pausa den här videon, lämna like om ni vill ha mer CS. Får videon över 4000 likes så kommer det komma en ny CS-video. Väldigt snart, det kan jag garantera, 110%. Det är ni som bestämmer om det ska bli det mer i framtiden eller inte, så... Wonderful. Nu vet ni, kan jag vara bra påpeka att inte jag, varken jag eller Lukas har lirat någonting idag och jag blockar han. Jag har inte lirat på 2 veckor, bror. Fan, du sa 5 dagar innan gamet. Nicken pvp.com, alltså pvp, eller pvpro.com. Vad gör han? Det låter som att det är en Minecraft-server från 2010. Vi är LEM och vi är LE, och det är, alltså, de rör sig som silver 3-år, eller vadå? Är det vad jag gör? Nej, det är, jag håller lite med. Okej, okay, nice, nu blir det AV och grejer. AV, glaskanon och grejer, nu kör vi. Slopen, bam, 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 bam. Smäll. Guys, where are you from? Milo, let's start with you. Are you from Russia? Okej, okay, nice. Nikin, okej. Okay. Russia too, alright, nice. Okay. De svarar inte. Vad är grejen med att de inte använder micken? Alltså, varför använder man inte micken? Okej, okay, jag är quite white, jag är fucking quite white. Ninja en pyjamas. Oh my god. 2 sekunder. Bakom dig! Rush B, guys, let's go, rush B. Yeah. We need to communicate more. More. Short and court. Short and court. Whoa. Short, boys. Nej, vad gör du? Guys, just a question. What rank are you? What rank are you? Is that a hard question to answer? Yeah, it's so hard. Fuck, I don't understand. Hur svårt kan det vara att säga I'm Global Elite or I'm Supreme? Men alltså, hur svårt kan det vara att säga vad man är för rank? Alltså, vad är, alltså, såhär, hur stor IQ behöver du ha för det? Eller höger, vad fan det blir. Jag vet inte om jag vågar upp alla. Han kommer stå där och pilla mig själv. I got stairs. Plant a motherfucking bomb. Oh, fuck. Nej, han eldar mig. I'm eldad in palace. King's Knight, once a night. Nice! Såja! ID, vart är du? Raaah! Ey, man kan ju skjuta varandra på det. Ja. Alltså, vi har bara spelat ES-portal. Jag har i alla fall spelat ES-portal nu. Jag spelar ju fortfarande CS, men jag streamar ju det. Om ni vill se mig spela CS live, gå in på min stream. Jag kommer länka den down below. Twitch.tv/sampetonars. Nu går jag med och vinner. Men, då lirar vi ES-portal. Vilket är egentligen mycket, mycket bättre. Men vi vill hamna med lite ryssar. Och det gör man inte när man spelar ES-portal. Så, då kör
kör vi lite matchmaking idag. Död CV, rullar nu bara, döda. Du är så jävla plant. Snygg. Jungle dead, come on, plant dig. Jungle dead. Plant dig. Jag chokar igen, alltså jag ska inte ha en AV. Nikin, PD pro. How old are you? Just, I'm just wondering, how old are you? Why? What? You rape me? No. How old are you? Are you like 15? Yeah. Or 12? Or 11? No. Okay. Så jag gissade fan rätt där, eller vadå? Ja, jag är fan granatad och allting. Go kill them, one close and one... Yeah, one more close. Det. Jag kommer komma bakom, 110%. Och så kommer han bakom. Oh, one behind, but... Ah, jag måste... Gigi, when we push orange, go back. No, I heard from behind, and he came behind. Guys, we're the T-side, we're gonna push. One. Nice. One dead slow. Schysst jävla kniv i min jävla ryggjävel. Oh shit, shot maybe. Nice! Alltså, vi kan ta det här, 110. Vi kommer ta det här. Bro. Ja. One jungle, one is du vill. Han är i sight! Hallå Lukas! Kolla kring här. Vad fan är så grann? Oh my godly god. Brainless fuck into XD. Let's go fucking B. I got a knife! Sorry! B-side! Hey kitchen! Kill him! Kitchen! Och nu Nickin, inte Nickin. Fucking Nickin. Vem fan är som Nickin? Low HP! Han skriker i micken medan han skjuter han. Low HP! Yes, oh, yeah, nice knife, dude. Nikin PV Pro. If you win this game, yeah, I will give you a knife. Okay. I'm for real, right? But you have the top frag. Oh shit! You are my dealer. Yes. Whoa, hey, my man! You deserve a fucking M9 slaughter or something. Nej, jag tar dem. Kanske var mer FPS, ligger ledigt på 140 FPS. Ja, det ser lite bättre ut. Nej, it's kitchen, it's fucking kitchen, man. Nej, inside. Vad håller de på med? Oh my god. Du rullar på som vanligt. Get plant. Och när jag kommer komma connecta nu, hej då min bias corner. Han är inte sett det, okej, han kan fan vara, men jag tror... Nej, de paddade. Can you please drop me AVP? I'll pick me, I'll drop AK if you want. Yeah, here, fast. Thank you. Someone took the AK. You got money, man. Fan, vi dubbelskammar. Ja, jag skammar. Ah, vänta, han är där! Ute mitt. Död mitt. Nej! Jag kontan! Guys, if you wanna win game, rush B, okay? Rush B. One car. Okay, nice, jag står själv. Akta bakom den där SST kommer ju alltid i ryggen. CV! Men chop. Sight is clear. Men hjälp mig! HJÄLP! Nej, sista låg. Pika var din jävla King Kong. Den jävla King Kong! Vänster om du. Oh, akta bollen! Vi vinner det här, fan, nice. Det här är bra. Men vem är det som slänger grejer i T-spawn? Alltså vi har kastat flash på mig, jävla pung, jag ska skjuta i huvudet. Alltså han kommer komma bakom, kolla nu, jag kommer hålla dem. De står och boostar i slow på de här jävla nötterna. Let's go, kolla vad fan gör de? Jag vet inte, de är... Oh my god, vad gör du? Alltså, nu får fan lägga av alltså. Behind, go in! Alltså Nickin PvP Pro, ta det här. For Sweden, take this. Jag kör kit och två flashes, tjena hej, jag... I'm going mid, alright? Det är nice att vi har typ 3 A och en på B. It's B maybe. CVC. Nice! Ej, vad händer? Åh, vad händer där? What the fuck? Det smällde de det. Ja, där smällde de rejält. Ah, mid. Oh, va? Åh, jävlar vad jag flashade dem. Three or four in mid. Asså, det går inte. Nikin, you got the headset or what the fuck? I'm hearing myself when you... Yeah, I have good headset. Turn on your microphone. Hello. I can hear myself. Tjena, hej. Ja, under window, tydligen. Åh, jävlar! Åh!
Oh my god, Linka! Fuck. Okej, vi får fan steppa upp nu. Nej, jag fick upp några Youtube-videor här i Steam. Jag får inte av den alltså. Hur stänger man den? Nu får vi fan skärpa oss. Den här grabben alltså. Han missar really allt. Give me the op, man. Yellow, drop me the... No, chill, chill, chill. No, chill, chill, chill. Han har 3 OP. Okej, alltså. Han plantar upp och drar gamba. Nej, vänster, vänster, vänster. Där, oh, wow! Nej, vi håller på att torska det här. Ja, det här, alltså Lukas, på riktigt nu. Ja. Fan, vad händer? De här fuskar, de är ju bästa vänner. Då har vi en autosniper. Nu tar jag det, jag kommer ta det, 100%. Ah, kacken alltså! Ska vi köpa? Ska vi köpa? Ja, vi måste köpa. Nej, jag äckar den här, så jag kommer måste smälla upp en annan. Guys, let's go, Ico. Nice. Korta! It's me. Here. Writer. God. Nicken PVP! Kan han bara snälla bara göra något? Hejdå. Ja, jag drar M4 nu och gör min grej alltså. Gör din grej. Jag har alltid B alone. Lukas, du går mid och gör din grej, fattar du? Ja, jag gör min grej nu. Cover A, very good now, okay? Thank you. Bra Lukas. Väldigt snyggt. Otroligt vackert. Bra lirat! Bi. Alltså fan! Bomb. Alltså, fan, jag kan inte göra någonting. Alltså, jag var helt... Oh my god, han chokar. Yes, defuse. Defuse, fast. Nu är det bara vinna, nu vinner vi alla under plaken, 6 av 14. Nu gör vi det som man inte får göra egentligen. Det är det man inte kan göra egentligen. Jag kan väl skrika så bara jag någon B. Nice. Okej, bra. Väldigt fint, väldigt vackert. Nu är jag rädd för en B, nu är jag riktigt rädd för en B. Så bara. En till ute på dig, Två till lite. En till lite. Jag har en knife him. One sec, wait. I don't knife him. Nej, okej, take off. Okej, bra. Vi har, alltså nu har vi det. Nu har vi, okej, flow. Pusha du gul! Bro, gå bil. Så ligger jag ser fan ingen bil hos oss. Det är connector. Kan jag inte rämta på min? Ja, so, kill him when he plants. Nice! Oja! Två upp, let's go! Lukas, ska båda vi damma en 30 bomb? Ja, låt. Det vore lite gold som då känner jag. Ja. Vi kör bara. Jävla grej. Fan, bomb. Han är taggad med AVP, jag ska döda dig, din lilla nisse. Samuel, skit i det där, vi måste ha fått bomb. One T spawner or something, hörna. Kom igen nu Samuel. Ja. Ta mitten, jag tar det. Jag tar mitten. Samuel, du får rädda den här runda när jag dör, okej? Ja. Nej. Bi, one more. Two more. Nej! Jag är så, jag kan ha provat hela rundan. Jag kan ha provat hela gamet. Nej, Lukas, du också dör. Jag är död. Oh nej, nu är Ryssland mot Ryssland. Just hide on sight. Don't peek him, okej? Okay? You're gonna die. Milo, just hold me out. Nej, Milo, nu kommer han svara, kolla. Fucking K. Connect det då, Samuel. Kasta ner! Oh my god, alltså, kolla elden. Chili, can be close. Ah, alltså det är som att vi... Det är som att jag snackar med robotar, jag måste veta vad man ska göra. Det är som att du snackar med en liten bebis. Ja, do this, open this, jalala. Han bara, okej. No, don't... Ah. Alltså kolla, vad är Milo? Kolla Milo! Yeah, backside. Right. Oh my god. Nej! Jag spelade Nocco, nej! På benbordet! Nej, jag spelade Nocco på benbordet! Nej! Jag är jätteblöt, Samme. Ja, jag skiter i det. Han lirar bara. Det rinner ner på fjällställen nu, Samme. Snyggt! What the fuck, connector boys? Rädda dig, min broder. Akta, ned nu, Lukas. Aj. Det rinner, Samme. Det rinner. Det är bara lirar. Snyggt. Alltså, vi är 15-14. Det är så jävla vackert. Sista runda. Härda sista runda nu. Okej, jag får härda. Nej, jag tror fan det är en B-rulle. Ja, det är fan en B-rulle. Du gör din grej nu, Samme. Jag lovar min grej. Nej. Nice. Okej, nej! Det händer inte! Vart var han? Ja, vi är nere i site någonstans. Nej, du ljög på mig, eller? Jo, det var han. Du såg ju, han var där. Okej, men det är 60. Kolla på det här. Han plankade bomben. Ja. Jag ska inga bara. Duka. Ja!
är vackert alltså. Det är så jävla vackert. Och det är GG in the chat, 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 chat. 28 bomber blir det med 33. Okej, det här är bra, Lukas. Vad fan ska jag säga? Om du tycker att videon, glömt att lämna like, prenumerera på kanalen nu. Och jävla, vi fick 16-14 på något jävla vänster. Ingen aning hur. Vinna med CS framtiden, glöm inte. Skriv i kommentarerna, skriv. Och lämna like, fett viktigt, alltså riktigt viktigt. 4000 likes så kommer en ny video inom kort. Ja, damer och herrar, vad ska jag säga? Tack och godnatt. Peace out, ting song, pling plong.